Hej på er, oss, alla karantänare. Nu ska jag läsa en dikt och den heter, jag är nästan säker på, Barns rätt. Men jag är desto säkrare på att författaren heter Ann-Marie Körling. Jag har rätt till mitt skratt och min lycka. Du har ingen rätt att göra den mindre, förstöra eller förgöra den. Jag har rätt till mina tankar, mina ord. Du har ingen rätt att fördöma eller fantasitömma dem. Jag har rätt till mitt utrymme. Du har ingen rätt att knuffa mig från den faktiska plats jag naturligt upptar. Jag har rätt till min kreativitet. Du har ingen rätt att dämpa eller ifrågasätta den. Jag har rätt till mig själv. Du har ingen rätt att ogiltigt förklara den jag är, vare sig göra mig större eller mindre. Rätt förvaltad så delar jag mig själv, mina tankar, min glädje och mitt skratt med dig. Ann-Marie.